Hallå, hallå, hallå! Idag är det den 27 maj 2020 och jag fyller 50 idag. Gubbe! Ja, så är det. Min toyboy! Jag fyllde 51 i förrgår. Vi ska åka på en liten utfärd idag. Det är så man får fira sina födelsedagar i såna här pandemitider. Och ja, vi får se vad dagen bjuder. Häng med! Ni får följa med! Så, nu sitter vi i bilen och är på väg till, ja, första målet är nog egentligen Haväng i Kivik. Yes. Kivik, vad fan säger man här? Kivik heter det i Skåne. Jag är ju inte skåning som ni vet. Jag är göteborgska. Ja. Och sen får vi lite se vad dagen erbjuder. Vi hade egentligen tänkt äta på något gott matställe, men... Allting är stängt i pandemitider, så att... Vi har med lite fika och sen så får vi se om det är någon pizzeria eller någonting som vi kan fira 50-årskalas på. Sibylla kanske. Sibylla eller något annat. Vi får se vad dagen erbjuder. Så just nu så kör vi en väg som vi har kört ganska många gånger, så den kan vi. Och sen så när vi kommer lite längre så tänkte jag att då kör jag så får Olof titta. För det är ändå han som är födelsedagsgris idag. Vad har du hittat? Jag har frossat loss ordentligt för oss. Så att du ska kunna få riktig sockerkoma på din födelsedag. Vi stannade till på Önneköps café. Och det är ett litet konditori som ligger i en liten by på landet. Men som är vida kända för sina goda bakverk. Och det är verkligen riktigt fina grejer. Så att vad det är jag har köpt får ni se senare. Detta blir dagens första stopp, för jag förutom bageriet då. Vatten och dricka i flaskan eller vad? Jag är mer nyfiken på vad du har köpt. Ja, men jag ska öppna så du får se. Här finns vinerbröd och katalan. Försiktigt så du inte blåser ner. Ja, men det är bara stirrigt för jag är rädd att förlora dem. Jag lovar att du ska få första hand. Och sen här har jag en födelsedagstårta i miniformat, om jag kan få upp den. Det är inte säkert det går. Jamen. Så här kanske. Nej, det går inte att komma in. Du får ingen födelsedagstårta. Jag har nyckel i fickan. Jamen, nu har jag fått tack. En liten mikrofödelsedagstårta. Så det är det som finns att bjuda. Och du får äta upp allt nu, eller så tar vi lite nu och lite sen. Nu får du bestämma själv. Jag tror vi tar dem först, va? Eller? Ja, det, absolut. Vi kan äta rubbet nu och fika så det är ingen fara. Så, jag ska ha lite äpplemust. Vill du ha vatten eller äpplemust? Jag tar vatten. Nu fikar vi. Sten och åter sten. Nu är vi på nästa gravplats och detta är Kivikgraven, om man ska säga det på skånska. Jag är ju från Göteborg så jag hade ju sagt Kiviksgraven. Då får jag ju på huvudet och gubben direkt. Den kallas också Kungsgraven. Och det står Kungsgraven på skyltarna här och då står Kiviks, nej tvärtom. Det står Kiviksgraven på Google. Ja, och Kungsgraven på skyltarna. Men detta är alltså ett restaurerat monument där man har återställt efter att det nästan var förstört på 1800-talet. Bönderna i trakten har använt det och hämtat sten när de har behövt bygga grejer. Och återanvändning är ju i och för sig bra, men ett visst kulturvärde har ju historiska monument. Ja, så nu har vi prospekterat vår andra gravmonument. Och det är bra när man nu börjar bli lite gammal. Att börja prospektera så att man kan hitta det typ av monument som man vill ha.
det är dags att börja bygga på ett monument om man vill ha det för att man ska få det som man själv vill. Så är det. De egyptiska faraonerna visste hur en slipsten skulle dras. Så är det. Heter det arboretum eller arborete? Vi befinner oss just nu i alla fall i utkanten av Stens huvud. Och där finns ett arboretum eller arborete eller vad det nu heter. Och där är vi och tittar på träd. Nu har vi lunchat på Kiviks musteri. Yes, så nu är vi på väg tillbaka till vilan och sen så ska vi åka vidare. Vi fick nästan hela innergården för oss själva. Ja, det ser ut som det är mycket folk här när man tittar på parkeringen, men det var faktiskt inte speciellt. Jag tror de andra var i butiken. Ja, det var så bara var det nog. Ett par personer på. Jag fick en extra fin glass idag. Eftersom jag fyllde år. Mm. Jag råkade nämligen säga att han får bestämma smaker själv på sin födelsedag. Ups, nu tappar du. Nu är bäst att äta innan det försvinner. Ja. Hej då! Hej då! Nu har vi tagit oss till hällristningarna utanför Simrishamn. 3000 år gamla, eller hur gamla var de, sa de? 3500 år. Och här var det 3500 före Kristus. Får läsa på skylten. För cirka 3500 år sedan. Ja, just det. Ja. Så jag ska inte komma och säga någonting om att jag fyller 50 nu. Jag kan inte ens räkna många gånger äldre än mig de är. Jag kommer ihåg första gången jag såg hällristningar så var jag alldeles hänförd. Det är en sån märklig känsla med hällristningar. Det finns ett hällristning uppe i skogen i norra Skåne som mitt liksom ingenstans så finns det en hällristning. Mycket häftigt. Vi är på väg upp till Ale Stena. Det visar sig att Lina aldrig har varit på Ale Stena. Så då måste vi ju ta oss dit. Vi simmar ur bild. Lina. Alltså det är ju ganska bra timing att komma till Ale Stena och vara här helt ensam. Ja. Det ligger väldigt bra utsikt här uppe. Ja, det är fint. Det är en turist här borta. Ja, det är någon barn föräldrar nedanför. Men det är det hela, så det är inte precis crowded. Så det här är ju bra pandemiturist för vår del i varje fall. De gamla stenarna här lär ju inte smitta. Det skulle väl vara Ulfmust eller Vigedöden i så fall. Då är vi hemma efter en jättehärlig dag. Vi avslutade på Ale Stena och sen orkade vi inte äta någonting på fiskrestaurangen där för vi var fortfarande för mätta efter glassen. Så nu är vi hemma och ska mata grisarna och hundarna och sen så blir det nog en liten kvällsmacka bara för oss själva. Och det blir väl trevlig avslutning på kvällen. Vi har haft en härlig dag och jättetur med vädret faktiskt. Det var allt för idag. Tack för att du tittade. Hej då!